Idag ska jag göra en riktigt härlig och somrig dessert, nämligen pavlova. Krispig maräng, sån här sekt inre, och så kommer jag servera med vispad grädde och en hemmagjord rabarber och hallonsylt. Så jag kommer börja med mina ägg och separera dem, och så kommer jag bara tillsätta lite strösaker. När du gör maräng så är det ju enbart äggvitan vi arbetar med, så var riktigt säker att det inte kommer någon gula med i marängen. Jag brukar alltid spara mina äggulor. Du kan göra lemon curd på det eller en hemmagjord vaniljkräm. Så släng inte det utan spara, för att det här blir goda grejer. Nu kommer jag bara att vispa upp till ett mjukt skum och så kommer jag ta i några droppar ättiksprit. Nu har jag fått ett lätt skum och jag har även haft i ättika. Det går även att använda några droppar citronjuice. Det som ättikan gör är att du får det här sega inkråmet, och det är det vi är ute efter. Nu kommer jag bara ta socker och majsstärkelse, blanda ihop det, tillsätta lite pö om pö och sen så vispar man ingen riktigt fast och glansig. Riktigt fasta och fina toppar. Du ser också att den får en helt annan glans. Det tar ett litet tag, 5-10 minuter ungefär. Det är bara för att sockerkristallerna måste ha tid att smälta in i marängen. Du känner också att den är len. Nu klickar jag bara ut marängen på bakplåtspapper. Nu idag så gör jag individuella. Du skulle kunna göra en stor. Jag brukar bara se till att den är ganska jämn, så att det inte är så jättemycket toppar, utan ganska jämn maräng, sen får du göra precis vilken storlek du vill. Sen ska vi bara köra in i ugnen, 100 grader i ungefär 40 minuter. Och medan marängen gräddas så ska jag göra en jättegod hallon och rabarbersylt. När ni letar rabarber i butik så leta gärna efter späda och fina rabarber. Jag föredrar de som är lite mindre. När det gäller färg så tycker jag självklart att den röda är finast. Framförallt att det ger ett otroligt vackert slutresultat. Nu ska jag bara hacka i 2 cm bitar och så koka upp med lite hallon och socker. Hittar du inte färska hallon så går det självklart bra med frysta. De är lite syrligare så du kan behöva lite mer socker. Men smaka dig fram. Nu ska min sylt få koka upp. Jag brukar egentligen bara fördela sockret jämnt i pannan. Sen brukar jag låta den vara. Ganska låg värme, bara precis så att det får puttra lite. Jag vill nämligen att rabarbern ska ha sin textur och form som den har. Jag vill ändå ha lite så här bitar i den sen. Så ungefär 5 minuter tills rabarbern blivit mjuk. Rabarber och hallon är ju supergott i samma ställe, söta och det syrliga. Jordgubbar och rabarber är också en sån kombination som fungerar jättebra. Men just hallon är min favorit. Jag tycker att det passar fantastiskt bra. Så det kommer bli jättegott. Nu återstår egentligen bara att vispa upp grädden. Sen vid servering så kommer jag knäcka hål på pavlovan. Så kommer vi ha lite vispgrädde där och sen så kommer vi toppa med den härliga sylten. Vill du så kan du även toppa med lite färska bär. Se bara till sen vid servering att allting håller samma temperatur så att sylten har svalnat ordentligt och att marängen kan. Mina maränger är äntligen färdiga. Helt sådär fantastiskt krispiga utanpå och sega inuti. Nu kommer jag bara att slå ett hål på toppen. På med lite vispad grädde och min rabarber och hallonsylt. Det här är verkligen en super efterrätt på sommarens alla fester. Seg maräng, grädden, hemkokt sylt. Jag lovar, det kommer gå hem. Jag hoppas verkligen att ni provar mitt recept. Mittkok.se hittar ni det på. Imorgon är mitt kök tillbaka. Hoppas ni tittar då. Hej då!